Hej och välkommen! Nu var det dags igen för en mopedvlogg med Yamaha DT:n. Det har stått ganska still sen ni såg den sist. Det som har hänt är, jag ska ta en liten lampa här, att någon har svarvat små pluggar där i, pluggar är bara en plugg i mässing och tagit bort alla de här slangarna och skruvarna och det jag störde mig på i förra filmen. Så nu ser det ut så där istället. Jag tycker det är mycket trevligare. Den har fått 2 svarvade pluggar i plast där, så att det inte rinner ner. Jag har kollat där innanför så den är urkopplad, pumpen, och det är den. Och jag har ju sagt det i förra delen att jag kör gärna så här, så jag vet att det är tvåtaktshållare i tanken. Jag har inte plockat av avgasröret, men jag har plockat ur plockat isär luftburken och lyst in. Det ser jättefint filtret, så att vi låter det vara. Det ser jättefint ut, jag ska prata klart också. Så vi låter det vara. Ni får lita på mig där helt enkelt. Ha. Då tänker ni så här, vad gör vi idag då? Jo, idag, mina vänner, ovänner och Brittan, ska vi sätta dit den där och den där. Det vi hade problem med sist det var ju att det hade dåligt med ström. Jag har inte köpt ett batteri. Vi har åkt specifikt till Biltema för att köpa ett batteri och glömde det. Ja, så är det. Så, och jag kom på att tänka, nu är det höst och den här ska ställas in igen och jag kommer ju inte, det här är ingen moppe jag vill liksom sitta och åka på, så att jag kommer inte sätta dit ett batteri. Det kommer bara stå dö i alla fall. Vi har ju provat med laddaren, alla funktioner fungerar. Jag har hållit på lite mera med laddaren och fått instrumentbelysningen att funka och neutralstartlampan. Neutralstartlampa, det är ingen neutralstart, det är ingen automatare det här. Neutrallampa. Så det jag vill göra idag, montera in skummit, kolla över kabelhärvan där, vad som har hänt där, isolera, lägga in den, sätta dit kåpan, hissa ner den, snygga till lite. Den här är ju av här, men jag tänker låta den vara så. Men vi ska fila till det där lite, börja upp styret lite för det ligger bakåt, det gillar jag inte alls. Ja, småpula. Men vi börjar med insugsgummit. Häng med på vloggen. Jag har köpt gummit av mopedrenovering. Som vanligt, de levererar snabbt och allting är alltid kanon. Jag har dock inte provat att starta mopeden som väl på sist, men jag antar väl att den funkar, för den funkade ju sist. Så. Nej. Det känns kort där på något vis. Nej. Ja, det är en hulling där. Det ska sitta så. Ja. Jag får inte runt handen här. Ja, ni ser inte så mycket där inne. Ni får ta en på mitt ord. Nu när vi ändå är här ska vi faktiskt titta lite här i. Vad det dundrar. Är det Oskar eller någon som kör med kåpsläpp förbi? Här hade vi ju dålig kontakt sist väl på. Ja, det har vi nog. Här har vi nog. Oj, jaha. Vad har vi gjort här då? Ja, det är en sån här dubbelmacka där. Är det här en vanlig säkringshållare eller? Det är nog nästan en Yamaha original. Ja, den ser fin ut. Den behåller vi. Jag har inga behov av att byta den. Här ska vi sätta, vet jag inte riktigt vad jag ska sätta. Jo, det är vanliga honor vi ska ha på de här, för det passar det på Biltemas batteri. Det tar vi bort. Det vill vi inte ha. Vi skalar rent lite. Det är ganska mycket där, men är det? Ja, nej, den går nu, men ser hur långt den går in. Jo, det går bra. Den går nu, men den där är, jag tyckte det var lite gröna åt det grönaktiga hållet, den här kabeln där. Och det är fel tång, fel sätt. Och det gillar inte jag, men det får funka nu. Och sen så skalar vi den där. Och så gör vi samma sak. Det var väl länge sedan vi höll på med kablar på kanalen. Det var väldigt mycket när jag startade kanalen, det var ju 2012. Men när jag startade igång och vlogga så här, då körde jag mycket kablar på mopeder. Och folk tyckte att jag var så duktig på det. Och det ska ni veta att jag har hatat det. Alltså det är det värsta jag vet, elfel. Men det är 99% på allting så är elfel. Och då har jag börjat att nörda in mig lite i el. Nu kommer ni elektriker givetvis tycka att det här gör du inte alls, du bara fuskar. Jo, det är möjligt. Men
Då har jag nördat in mig lite och det är faktiskt min kompis Lillis. Han är jävel på el. Och då har jag har sett när han drar och sådär. Och då har jag med tiden börjat intressera mig lite för det och på det här sättet duktig, ja men blivit ganska bra på det i alla fall. På felsöka. Ja, det är i alla fall bättre. Det är en vattentät skarv och en ny sån där då. Och här tror jag inte vi behöver göra så mycket mer att vi drar dit den här. Jag valde nu att isolerade dojor här. Jag valde ju inte med krymp, men jag valde isolerade dojor. För jag tänker att då kan de inte ligga där inne och där ska ni spela in. Vilken ljudgrej det var. Så jag tänker att vi lägger bara in det här. Ska den här sitta bakom? Den här är tejpad någon gång. Jag tror inte det är Yamaha som har tejpat det där. Men det spelar inte oss någon roll egentligen. Nej, det är ganska fullt. Jag vill inte att det här ska ligga så här. Stripes. Jag tycker själv det här har varit roligt att hålla på med den här moppen. Det tog ju en jäkla tid att svarva de där små pluggarna och det var väl egentligen helt överklass och nördigt. Men jag tycker ändå ska man göra en tvåtakts delete som jag kallar det. Så ska man göra en tvåtakts delete. Det här är ju original batterihållargrej. Jag lägger ner den där. Och jag lägger också in kablarna, kan jag i och för sig lägga under den så. Det är ingen fara att köra dem utan batteri. Jag har aldrig varit med om att det händer. Många säger du bränner linningen och du bränner så heter det, generatorn som laddar batteriet i generatorn. Ni fattar vad jag menar. Ja, jag har aldrig varit med om det själv. Så jag kan inte säga att jag... Skulle den här klamman ha varit med där? Jag har faktiskt en bekant, han håller på mycket med Yamaha. Han kan alla artikelnummer i huvudet på FS1 och på DT. Är inte det lite coolt? Nu ska vi stänga. För alltid tänkte jag säga, men det kanske inte. Så, ja men det vart ju stiligt. Nu tycker jag att vi tar stänklappen när vi ändå har den upphissad. Kanske här skulle fungera. Där två kan funka. Det blir fint. Fin Amelie. Är det så nu att det ska sitta även i de där? Jag måste kolla så jag ser vad ni ser. För ibland när man håller på så här, då går man runt och pratar och så märker man att oj, de har ju inte sett ett dugg vad jag håller på med. Jag har ju bara gått och det har hänt så många gånger så jag måste vara mer noggrann på det och titta på kameran. Vad är det de ser? Ja, haters gonna hate, jag vet det. Men jag tycker ändå att det här är... Det var så här de kom. Förstår den som skruvade den här 1990. Jag undrar vad det är för årsmodell. Jag har inte kollat, jag vet inte. Någon av er som tittar, någon DT-nörd tittar ju garanterat. Vad är det för årsmodell? Det måste ju vara 90-tal någon gång. Början 90 va? Jag skulle tro det. Om jag får chansa så är det början 90. Jag har ju aldrig varit så stor på dem så jag har aldrig direkt nördat in mig i om jag har sett det rätt nu eller fel nu. Jag vill bara ha som jag kommer ihåg att de såg ut. Och det här var ju en standardgrej att den här åkte ju. Det här var ju det första som åkte på dem. När kompisarna fick såna här. Då var det så här, åh nej den där ska bort. För de skulle ju stegra och ha bakhjularna och ja, ni vet ju. Spela Allan Brallan. Men det ska inte vi göra. Vi ska bara förvara tänkte jag säga. Vi ska bara samla för att samla. Vissa av de här hade nog bakljuset här nere. Jag har för mig att jag har sett några som har haft bakljus här nere. Eller är det reflex? Ni får gärna rätta mig där också. Eller tala om. För jag är inte nördig på dem. Men jag har nästan för mig att det satt någon hade bakljus nere. Det där känns som det ska sitta en originalbricka där, men den har inte vi, så vi får ju hitta några andra brickor bara. Vart det bra gäng på den? Kan vi få lika bra gäng här tror ni? Ja, det var inte så smutsigt. Jag tror inte det riktigt. Den gör det, men... Jag skulle vilja att den där brickan täckte. Och det gör den. Ja, men det har varit ganska okej tycker jag. Sätter vi dit en skruv här också.
Ja, det här är inte riktigt vanligt i Linus liv att det blir så här. 99,9% så är det alltid så dåligt allting som man inte ens kan se vad det är, eller man måste, ja ni vet ju hur det brukar se ut. Så den här mopeden är förvånansvärt bra och har gått förvånansvärt lätt att få ordning på. Det har faktiskt varit kul också. Det är kul att ha ett lite lättare projekt ibland också, inte ha de här tunga men ja, de här jätteprojekterna. Det var väl alles här. Jag tror vi ska sänka och titta på styret om vi kan vinkla fram det. Och fila till den där armen där lite så inte den är så vass där, broms. Ja, sen börjar det på att bli provkörningsdags. Som Bruce Springsteen en gång sjöng. We're going down, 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 down. Och nu går vi down. Ja, jag kan redan säga nu när jag tittar på den här sjunket, jag gillar verkligen den där lappen där bak. Jag tyckte den var pricken över hit. Jag vet ju förresten en kille som håller på med DT. Han gör väl kanske sina betydligt finare än vad den är. Och det är, han heter Kinesens garage. Nej, Kinesens veteranverkstad heter han. Och han håller också på med DT. Ja, titta på honom. Vad heter den? Det här, nej, jag gillar inte det här. Vi måste vrida upp styret. Den lutar bakåt. Jag ska visa er vad jag menar. Jag vet inte om det går att se där, men det är, den här ska vara ovan uppe tycker jag. Så jag får med det 11 där. Så har vi 11 och bara vrider upp det och sen vrider tillbaka handtagen lite, så är vi ju i land där. 11 var fel. 12. Har kinesen skrikit nu redan? 12. 12 är det, sa jag. Ja, 12. Ja. Då vet vi det till nästa gång. Vi kastar den. Jag tror det funkar bättre med en sån här lednyckel här, så jag kan känna lite vad jag håller på med. Jag tror inte vi behöver släppa så mycket heller. Jag tror att det är nedvridet så här på grund av att de enkla ska nå nyckeln. Men jag lirkar hellre ut nyckeln och ser ball ut faktiskt, om jag ska vara ärlig. Nej, helvete. Jag tycker att det är coolare när där det står. Det ska väl egentligen vara någon slags röd grej här på, va? Tror jag. Här är det bra med ett redat lyftbord. Då går man bara upp på det så här sen. Där ska han vara. ...25, 4, 8, 9 har han gått. Ja, det var inte så farligt. Så, jag provsitter hörni. Ursäkta mig. Nej, vi behöver absolut inte vrida upp någonting. Jag sitter jättebra här och når jättebra. Vi ska slipa till den här lite. Jag ska ta fram en tryckluftsslip och slipa lite. Men det känns bra. Ska jag lära er en sak? Vet ni hur man gör? Om man har nu en sån här bandslip och det går inte att köpa band längre, då koppar man av sin bandslip och så förlänger man den så banden passar. Jag har ingen luft på, men jag orkar inte starta. Perfekt. Bra! Vi rullar av den och så tittar vi på framskärmen. Det ser lite tråkigt ut. Jag vet inte om man kan köra. Många har ju faktiskt sagt det här en varmluftspistol. Vi kanske ska testa. Som ni ser, den är väldigt tråkig. Jag har valt att vi gör ingenting åt tanken just nu, utan vi låter det vara så. Yamaha, kan det vara så att det här är originalnyckeln i tanken? Den där känns som tanknyckel, va? Titta! Det kan ni ge rackarns på. Har vi till hjälmlåset också kanske då? Då kan vi nästan köpa trisslott. Ska det vara Yamaha-nyckeln då? Nej. Det var det inte, va? Jo, titta! Ja, det här är kul. Det här är riktigt roligt. Men som jag sa i första filmerna, jag förstår, grabbarna har haft ordning på sina grejer. Så att jag är inte förvånad heller, men det brukar sällan vara schysst så här. Då åker vi med den här gamla varmluftspickan jag fått av farsan. Den är inte så bra, men den blir ju varm fortfarande, så den får vara med. Ja, det här kommer ta sin tid.
Jag fortsätter med det här och sen så får ni komma tillbaka. Ja, mina vänner, ovänner och Brittan. Där har ni det. Ja, hur går den då? Den går alldeles utmärkt. Är den pigg? Nej. Den går... Jag ska inte säga att han går 30 för att ljuga, men han går nog 35 på raken ungefär med mig på. Men han orkar ju inte mer, utan han är ju trött alltså. Och jag tror han är original. Jag tror inte det är någon trim. Han är lite orkeslös i backarna sådär, men inte alltså så att man tror att han är trött, alltså att han är dålig, utan mer att han tappar... Ja, jag vet inte hur de ska vara. Jag hade för mig att de gick ungefär så här. Det går bra att åka skogsvägar. Skärmen då? Ja, jag körde på någon sån där kladd på sen. Nej, det går inte med varmluftspistol, eller så gör jag fel. Jag tycker inte det blir bra i alla fall. Det bästa hade varit våtslipa och måla den svart med någon typ lite elastisk färg så det tål då. Ja, det är en tröskar här bakom. Det där ni hör om ni hör att det dundrar. Jag tror vi avslutar här. Nu kan ju inte jag gå runt för då blir det väl motsol för er, men nu har jag en klamma sitter där till kameran som jag har satt den på, så jag har ett som kamerastativ när jag åker. Jag vet det, håller. Ja, men den är rolig. Den är jätterolig och jag kommer ha den som bara ett monument kan man säga. För jag tycker de är häftiga att ha. Ska jag ha en DT ska jag just ha den här, för jag vet historien om den och jag har ju sett den i alla år här i byn och ja, den är rolig. Nu har ni sett den i alla fall. Tack för att ni tittade. Hoppas ni det. Är det någon som har förresten en tank som är jättefin, alltså inte bulig? Jag har många tankar till DT, men ingen bra, alltså de är sönder. Jag vill ha original och olackerad, annars kan jag lika gärna lacka den. En originaltank, då kan jag vara intresserad. Tack för att du tittade än en gång. Hoppas du gillar det. Vi hörs och syns en annan gång. Adjöken!